Hej, jag är ny exata. Jag heter faktiskt Johnny. Men ja, idag kör vi Fortnite. Kan man bara försvinna? Yes, men vi tycker upp den här. Och det var en till här. Det är bra. Bomben, alltså. Oh my god. Vad tycker ni om luktskinnet? Men en fråga. Hur mycket skada... Hur mycket kan en shotgun skada minst? Jag säger det i slutet av videon. Fuskar jag inte, men skriver på kommentarerna. Skriv i kommentarerna vad ni tror. Nej, jag kan skriva i kommentarerna vad jag säger. Okej, vi landar 21. Ni kan också gärna skriva vad ni spelar på Fortnite, om ni spelar Fortnite. Och vad ert killekod är, och om ni spelar Battle Royale eller Save the World. Det kan ni gärna fråga. Okej, det är någon som har vunnit en Victory Royale här. Det är, jag har också vunnit en Victory Royale. Hör mig. Det är två som har fått en Victory Royale här. Okej, annars lugnt. De kommer bara dö. Men okej. Jag vill inte dö nu. Ge shotgun. Ja, de kommer ändå döda mig. Här ligger en pump. Den vill jag ha helt. Åh, fisk vad du byggde. Ja, fick han. Nej, jag ska inte säga så. Nej, men what the fisk, man.
Men alltså jag förstår inte folk. Okej. Vi ska få så många kills som möjligt i ett töntigt game mode. Som jag tycker att man skriver om. Fast med ett annat skill. Vi ska ha Pelly. Pelly. Vi ska få över 5 kills. Ska vi få den här? Ska vi få den här klacktavaren? Yes. Okej, AL. Okej, en till AL. What the fisk? No, which game? What just happened, man? The fisk. Nej, just det. Kan jag hitta? Nej, de här vapnen är sämst, men jag kan ta den där terminalskopen för en gångs skull, för jag brukar aldrig ta dem. Nu är jag på 100 kills, men jag bara... Den här ska jag... Pow! Jag tycker terminalskopen är ganska, liksom, det är fuskig. Att man kan se... Man kan se igenom vart folk är med den. Men för en gångs skull ska jag ändå få chansen att vara här. Just det, nu finns en liten undergångssniper. Men det är heller en terminalskop. Vad fick jag bara shields potion? Det här man varit. Liten small kyl till, yay! Nej, nu dör jag inte cykeln. Nej, jag kommer inte cykeln!
Okej. Okay. Vi ska vinna där. Nej, det ska vi inte. Vi ska. Om det är så att vi springer på land. Jag såg en människa. Ja, men titta. Aj, det var mig. Okej, den. Den ska jag ha. Han står still. Headshot. Okej, det var liksom bara... inte, alltså det var inte ens tur. Men nu kan jag få mig tryckig. Vi tar hem... aj! Ja, tar jag mot den. Och jag dödar alla de här. Jag dödar två av dem. Respawning, ja, vi respawnar så långsamt. Vi respawnar som vi kom. Än någon kan döda mig. För att jag bara ramlar ner. Helt stillande. Hallå? Det är inte bra för videon, det står nu. Och för videon så... det här är inte funnits förut. Vad händer? Jag har liksom som nio ställe. En till ska. Ja, det var en surprise.
jag hade dödat mig själv. Nej! Va? Varför har jag ingen annan sniper? Vad heter det? Sniper. Nu kan det vara honom där som styr och visar vad han går för. Vart finns hinkogramvägen? Kom fram! Okej, där då. Vänta bara, jag ser honom. Inte längre. Okej, nu. Nu får vi se vad det går för. Det är så bra. Men aj! Och jag gör så. Just det här kan låta knasiga. Men aj. Nu är inte stanna på. Okej, ett helt magasin. Okej, compact. Another compact. Vi vann, hur många kills fick jag? Snälla säg att jag fick 5. Eller ska jag respawna i 100 år? Woo! Ja, jag fick 5! Okej, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att tumma upp. I början var det lite solo, men det gick sådär. Glöm inte att tumma upp. Om ni behöver tumma upp, den finns en sök som inte prenumererar. Tycker jag på den här banan. Annars, varför är det så? Annars, varför är det så?